Good dog. Good dog. Good dog. So what say you do tonight? Very honest. Good dog, good dog. Don't leave him home. Så gulliga. Någon mamman, pappan? Nej, någon mamma. Nej, det är bägge, både mamman och pappan. Sen. Sen ungarna. Japp. Ligger och sussar där. Där har man med en köttbit. Ser du? Ja. Fast har man nog redan ätit där, den ena kanske. Ja, vilket gulligt ansikte där. Aj, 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 aj. Mamma, det är ju lejon där med. Ska vi gå vidare? Ja, vi går en två. Eller ska vi egentligen vara i sin tre? Nej. Jag kan inte. Jo, en dom här. Kom ihåg detta. Nej, men de är så vana vid att höra en massa oväsen. Mm. Eller ljud. Det känns som att jag blir jättelångt. Vill du bada? Sen kan jag passa dina grejer, Fredrik. Jag vet inte än. Vi får se. Ja, jag tänkte ifall du ville liksom. Ja, jag vet inte än. Vi får se. Så är det sån här. Ja. Vänta, oj. Hej, calor. Mm-hmm.
Mama, let's go make the telescope. Hey, tiger, tiger, tiger. Nej.